Och från sömn till väder. Man såg ganska gott i natt tyckte jag, för att det regnade lite sådär lagom. Inte så att det störde själva sömnen. För det kan det ju också göra när det bara brakar ner, Lasse. Men idag var det lite sådär sövande. Fick du med det? Ja, jag tappade ljudet. Inte teknik här. Det var därför jag sa aj då här. Mardrömsstart. Lasse, lite regn. Ja. Inte så lite heller. Vi ska prata bland annat om vart det har varit blötast, men också vart det har varit varmast. Ja, det kan vi absolut börja titta på. Varmast igår, Sala, Västmanland, 25,0 grader. Alltså precis hög sommarvärme ändå. Den finns någonstans. Den finns på någon plats i Sverige. Så, ja. Så det är helt okej juletemperatur ändå, skulle jag säga. Ganska blött också. Vi hade en ordentlig kallfront som far fram framförallt över de södra delarna av landet igår. Kristianstad, Skåne, 41,5 millimeter. Mm-hmm. Det är en rejäl kör. Det är där Peter Kondrup är ifrån. Ja, precis. Det regn lagom till andra där kanske. Så jag får se om jag får in någon bild från Peter lite senare. Ja, vi får hoppas det. Det kan hända faktiskt. Men senaste veckan annars har ju de blötaste områdena varit i norr. Så nu har det flyttat sig lite då kanske, eller? Precis, det har det faktiskt gjort. Även om den här kallfronten är på väg nu vidare norröver. Okay. Och jag har ju hört att just den här dagen, då, sju sovardagen, om det regnar idag så kommer det fortsätta regna sen sju veckor framöver. Så vi kan ju se lite grann var det här regnet tar vägen någonstans. Det är på väg här upp över Norrland just nu och har passerat de södra delarna av landet istället. Och det kommer ligga där under eftermiddagen, framförallt över södra och mellersta Norrland här. I övrigt så är det ju ändå uppehållsväder bakom det här, men mycket moln som hänger kvar. Mm. Ja, men du, en tittarbild kanske vi hinner med också innan vi... Ja, det ska vi absolut göra. Ja. Jag skulle säga det också, att jag tror inte att det kommer regna i riktigt sju veckor. Nej, men de närmsta dagarna kan det göra det i alla fall. Men vi ska titta på den här bilden från Lund i Skåne som Elisabeth har skickat in. Lite krepuskulära strålar här borta också. Riktigt vacker bild får man säga. Fint. Regnet har på väg till Kristianstad kanske. Just det. Mm. På gång. Krepuskulärska. Ja, det är väldigt svårt ord. Ja, det får man öva på. Mm, det är tur att det är du som är meteorolog och inte vi två. Ja, det är underbart. Tack så mycket, Lasse. Vi ses lite senare.